sen en jätterolig dag. Min mamma är på besök här för första gången i Stockholm. Hon åkte ända från Skåne igår. Och så umgicks vi lite på kvällen och sen somnar vi. Och idag har jag faktiskt en... Oj, nu kom det post. Idag så har jag lite surprise, eller ganska stor surprise till mamma. Hon är på tå nu så jag hoppas inte att hon hör mig. Vi ska nämligen åka och göra en sån här mamma och dotter dag. Vi ska få en makeover, vi ska bli sminkade, vi ska åka besöka Lumene här i Stockholm. Där min goda vän Fanny, hon är så duktig och jag är så tacksam att hon liksom har ställt upp på det här. Och det ska bli så kul, hon kommer sminka oss. Och vi har fixat håret så nu är vi osminkade. Sen ska jag och mamma, vi ska åka dit och sen ska vi få en kurs typ så här. Hon kommer sminka oss båda två. Och sen så kommer vi få lite tips och så här för att mamma vill ha det. Och sen ska jag och mamma på event tillsammans. Hon har alltid velat följa med på event och liksom se vad det är jag håller på med. Men hon vet ingenting om sminkningsgrejen så det ska bli så kul. Så nu håller vi på att liksom ta på oss. Och jag tänker att jag ska berätta detta för henne i bilen när vi är på väg. Ska vi se, jag hoppas hon blir glad. Jag tänkte faktiskt att jag skulle berätta för dig mamma vad vi ska göra idag. Men det är så jävla mycket trafik så vi behöver fokusera på trafiken så vi kommer fram. För vi kommer bli lite sena som vanligt. Men sen ska jag berätta för dig vad vi ska göra idag. För du vet inte vad vi ska göra. Okej. Det ska jag göra. Fan, jag har redan smutsat ner mina byxor. Mamma, vad gör du? Jag byter skor. Måste vara snygg. Mitt i Stockholm. Hon kommer till Stockholm och måste vara fancy pansy. Okej, mamma. Vi kommer träffa en person som heter Fanny. Okej. Jag kommer inte berätta än vad vi ska göra. Men vi ska få en... Nej, jag kan inte berätta. Men vi ska träffa en person som heter Fanny i alla fall. Och vi ska gå dit på. Okej. Vad tror du att vi ska göra? Jag har ingen aning. Jag bara, du får inte sminka dig idag mamma. Du får... Sa jag ju till dig idag. Ja. Du bara, här ska vi. Hallå. Hallå. Hej. Kul att se dig. Tack. Vill du veta vad vi ska göra idag då? Ja, så var vi hemma. Alltså jag orkar. Okej, jag ramlade. Okej. Ja, berätta då, vad ska vi göra? Ja, alltså ni är osminkade som jag kan se. Ja. Jag är makeupartist och jobbar för sminkmarknaden i Lumene. Så ni ska få makeovers idag. Okej, vänta, vi var så bråttom. Ja, och osminkade. Nej, vi hinner inte, vi måste ju veta. Vad bra, roligt. Tack så mycket. Yay. Okej tjejer, då tänkte jag så här. Vi börjar med mamma och gör en mamma makeover. Och sen så fixar vi dig Antonia. Och jag vet egentligen inte, jag tror så här, för mig så är det ju mycket konst som ingår när man sminkar sig. Så att för mig, jag har liksom ingen vision kanske jag sätter igång. Så jag tror nästan det bästa är att jag bara får börja skapa. Och så försöker jag förklara under tiden vad jag gör på er. Ja, bra. Kul, det är spännande. Det kommer vara så fina till eventet sen. Ja. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. Midnight shadows, we're finding love is a battle. But daylight is so close, so don't you worry about a thing. Oh, you're a beautiful baby. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance with my pretty little Galway girl. You my pretty little Galway girl. You know she beat me at darts and then she beat me at pool. And then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool. After dancing to Kaylee singing to trad tunes. I never heard Garrick Fergus ever sung so sweet. A cappella in the bar using her feet for a beat. Oh, I could have that voice playing on repeat for a week. And in this packed out room where she was singing to me. You know she played a fiddle in an Irish band. But she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. A baby, I just wanna dance my pretty little boy. Baby, don't you know, I'll learn
British brand, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna my pretty little after dancing to Kaylee, singing to trad tunes. I never heard Carrick Fergus ever sung so sweet. I could feel her in the voice and her feet for a beat. Oh, I could hear that voice playing on repeat for a week. And then this packed up and said she was singing to me. You know she played a fiddle in an Irish band. She played a fiddle in English. I was singing to me. And then I was up by the hands. Baby, I just wanna dance. My pretty little girl. Du blir så fin, mamma. Ja. Nu är det min tur. Mm. Nej, förlåt. Nu så har ni fått se när Fanny sminkade. Min fina mamma, hon blev så nöjd. Nu är det min tur.
gjorda. Ja. Du är så snygg. Ja, jo, det är det. Mm. Kan inte du säga att jag också är snygg? Ja. Vi är jättenöjda att vi har fått komma hit och vi tackar Lumine Sverige och fina fina Fanny. Jag länkar hennes Instagram så ni kan gå in och kika lite där. Och vi är så nöjda, ni ska på event och vi är så nöjda. Tack så mycket, hejdå!